ge oss din syn på matchen då. Ja, det ska vi göra. Idag är en sån här dag när jag är så himla supernöjd över killarna som man kan vara. Men de förutsättningarna som var under veckan, vi kommer hit ändå. Två stycken våra centra får gå av. Vi får flytta upp Tobbe som är back till forward. Jag tror han spelar back forward hela matchen. Vi fick göra om i kedjorna. Vi hade rätt så mycket boxplay. Vi hade rätt så mycket 3-5. Mot Västerås som är skickligt, erkänt skickligt duktiga i powerplay och framförallt i 5-3 så har de ju toppspelare där och vi räddade ut det. Vi släppte in ett mål där men sen kommer vi tillbaks och kvitterar 1-1 och det är Jocke Rodin som har lånat in som jag tycker är absolut bästa forward hos oss idag. Och den bästa spelaren över lag det är ju Gunnarsson naturligtvis. Han var ju enorm där, han gör sin absolut bästa match som jag sett det. Så jag känner en stolthet över killarna som krigar på ändå och kör. Och det är de här segrarna som är som skönast att vinna. Det är sällan man får vinna sådana segrar när man blir, får så mycket boxplay emot sig och allting som händer i lagen med sjukdomar och allting och vi flyttar runt spelar. Och det är då det blir så oerhört skönt att man kan vinna en sån här match. Så ja, det är inte ofta, det är första gången den här säsongen jag har den här känslan efteråt. Efter en sån här krigarinsats av alla spelare. Martin, vad säger du om matchen? Nej, det känns tufft att bara få med sig en poäng. Jag tycker att vi skapar en del lägen som vi är alldeles för ineffektiva med tanke på hur mycket lägen vi skapar. Men trots det så tycker jag vi förlorar för att vårt första powerplay är för dåligt. Punkt slut egentligen. Så mycket 5-3 och inte skapa en enda målchans i 5-3, det är inte bra nog alls. Där ska vi döda matchen tycker jag. Och då spelar det ingen roll, vi släpper in ett mål på hemmaplan, då ska man vinna framförallt med så mycket powerplay-tid som vi har. Vi är inte vana att ha så mycket powerplay-tid så att det ska vi utnyttja. Sen gör Malmö det bra i boxen så där såklart. Krigar på, men vi märker att de är kort med folk och mattas av så att, att de får komma tillbaks ganska så sent i matchen och komma ikapp, det känns ju inte alls bra. Men så är det. Måste studsa tillbaks. Martin, vad säger du om situationen med Varg och Janne Obas där i första perioden? Ja, jag trodde väl att han låg länge och väntade på om man skulle spela vidare överhuvudtaget. Så ja. I början kände jag väl att det var på gränsen till en femma, men ja, facit i hand så kanske det var rätt. Vilka spelare var det som var sjuka under matchens gång, Mats? Ja, Colin kom ju inte ens till start och sen gick ju Tenutt ut och sen försvann ju Hetta, men Hetta kom ju tillbaks. Det första så vi var ju kort om folk där. Stämmer det att era spelare spydde i pauserna? Ja, Tenutt. Hetta trodde han skulle spy, men han gjorde det aldrig. Så han kom tillbaka sen. Martin, var det att ställa Fransson i mål igen? Var det ett svårt beslut att ta? Nej, vi hade en plan. Som att ställa Fransson i mål. För att det var han som skulle stå. Vår bedömning att det var hans match. Släpper in ett på hemmaplan, vi ska vinna den matchen. Det var inte det jag frågade, så att jag frågade. Jag svarar som jag vill. Det är frågor? Nej, då säger vi tack till er killar. Tack.